Har du svårt att få till riktigt klara och starka färger i dina målningar? Då är det här videon för dig. Idag ska jag gå igenom hur du kan få till riktigt färgsprakande bilder. Det första tipset kan verka självklart, men det är att ha rena redskap. Se till att penseln alltid är ren, och det gäller också paletten och allting annat som du har på målarbordet. För att underlätta rengöring av penseln så kan du använda 2 vattenbehållare. Den ena gör du rent penseln i och den andra använder du för att ta rent vatten till paletten. Ett annat tips för att underlätta rengöring av penseln är att använda en sån här svamp. Det är särskilt bra om du håller målningen med ena handen och bara har en hand ledig. Om du istället har båda händerna fria så kan du också använda en bodyhushållspapper. En annan sak som är viktig är att se till att pappret är i bra kondition. Och med det menar jag att det är fuktat innan du börjar måla. Det behöver ha en viss fuktighet i kärnan. Här demonstrerar jag till vänster. Jag målar på ett papper som är knastertorrt som jag inte har behandlat innan. Och sen har jag ett annat här som jag har fuktat på både fram- och baksida. Och det är det som ligger till höger här och jag målar på samma sätt. På pappret till vänster så ser vi att det torkar ojämnt, det blir fläckigt och ränderna syns tydligare. Om du vill veta mer om papprets kondition så kan jag rekommendera den här videon av Arne Isaksson. En länk kommer här uppe. Ett annat vanligt problem är att man överarbetar färgen och orsakar lera eller gegga på pappret. Det blir en grå färg istället för tydliga, briljanta färger. Här har jag målat vått i vått. Jag lägger lite grönt i den blå färgen. Och sen kommer jag på att jag vill också lägga i lite rött. Så då gör jag det. Och så försöker jag jämna till och blanda runt. Och det är då den här fula gråbruna färgen uppträder. Nu försöker jag att göra på ett annat sätt på pappret till höger. Försiktigt lägger jag i grön färg. Och sen lika försiktigt lägger jag i röd färg utan att gnugga för mycket. Jag ser till att färgen är riktigt ordentligt blöt och medan den är det så kan jag lägga i ytterligare en färg. Och så här stor blir skillnaden när de har torkat. Det är också viktigt när man blandar färger att man blandar rätt färger. Om jag vill ha en lila till exempel så kan jag inte blanda vilken som helst, röd och blå, utan jag behöver testa och se vilka som ger den nyansen jag vill ha. Här till vänster har jag använt Winsor Red och Indigo som ger en dämpad lila. Jag tyckte den var för blå så jag försöker att få en finare lila med lite mer rött, men det hjälper inte. Här till höger så har jag Quinacridone-röd och Winsor Blue och det blir en helt annan lila. Här är ytterligare ett exempel på grön blandning och den här till vänster är ju jättefin och dämpad grön, men om det är de här klara jag vill ha så behöver jag välja färg med omsorg. Och du som är premiummedlem kommer kunna ta del av ett färghjul jag har gjort där jag använder mina favoritprimärfärger så man kan få till de här klara, härligt briljanta färgerna. Det var allt jag hade att bjuda på idag. Vi ses igen nästa måndag.